Så, tack. Då får jag tacka för förtroendet. Jag heter alltså Andrea Femrell och jobbar normalt på Näringslivets regelnämnd. Då ska man ta en väldigt kvick och komprimerad version av vad NNR gör. Så jobbar vi för bättre och mer kostnadseffektivare regler för företagen och uppgiftslämnande. Idag är jag här i egenskap av moderator, men som Martina också sa, NNR har jobbat mycket med det här med kommunal regelförenkling och regeltillämpning, och det tror jag att vi kan ha glädje av idag. För den nu som har tittat på programmet, så som av en händelse så är det så att vi ägnar då första delen till de som drabbas eller de som hanterar, eller hur man nu säger det, vill säga köttet och blodet, företagen. Och sedan går vi över till de som tillämpar i form av kommunerna, och för att så att säga bryta av det så har vi en Davids kamp mot Goliat lite grann, och då är det i det här fallet Sebastian Scheiman som från Centrum för rättvisa som ska berätta lite grann om hur den svage kan kämpa mot den store, om jag får travestera. Och sen slutar vi med de som faktiskt bestämmer eller kanske borde bestämma över mycket av det här, en paneldebatt då mellan eller med då statssekreterare SKL och Svensk Handels VD. Men nu ska vi börja med det som är viktigast. Det är de som står där som faktiskt producerar, de som säljer, de som gör och de som också hanterar det regelverk som vi har beslutat om i våra olika församlingar. Det är fyra stycken företagare vi ska få höra idag, och de kommer att ge en exposé över sin verksamhet och sitt upplevda krångel eller sina erfarenheter under 5-6 minuter. Sen kommer ni att få möjlighet att ställa 2 eller 3 frågor till varje företagare. Och vi har ungefär en halvtimme på oss att göra detta. Och då vill jag börja med att presentera Lena Norin Selhag från Norin Ost. Och du ska få berätta lite mer om ditt företag och så vidare. Men jag tror väl att Lena kommer att säga någonting om kompetensen hos handläggare och lite grann vad som händer när man börjar växa som företagare. Men med varm hand lämnar jag över till dig. Varsågod. Lena Norin Selhag driver ett familjeföretag nere i Linköping som heter Norins Ost. Det är ett gammalt familjeföretag som har funnits sedan 1931, och vi lagrar all ost själva. Vi har idag lite olika bolag, men vi har ju bland annat Norins Ost Butiks AB, där vi har 3 butiker själva. Och sen har vi ju ett Norins Ost AB som säljer ost vidare, återförsäljer runt om i hela landet. Och jag älskar ost, så det här är ett drömjobb för mig. Jag sitter och äter hela dagarna och provar nyheter. Och så är jag även sommelier, så ni kan ju tänka vad det innebär. Ost och vin är en fantastisk kombination som jag får njuta av. Men sen har vi också det här då, som vi måste jobba med, vi som jobbar med livsmedel, som självklart är jätteviktigt. Jag pratar inte om att jag vill att det ska försvinna, för att det värsta som finns det är ju om en kund skulle bli sjuk. Så det är ju suveränt att det finns ett regelverk hur vi ska hantera våra livsmedel. Det jag efterlyser mycket i vårt företag och för alla andra som jag pratar med, det är en attitydförändring. Och det här attitydsförändring, det handlar alltså både om kompetens och hur människan är funtad, ska vi säga. I min butik så säger vi det, service, service, service. Kunden ska ha 5 tack. Vi ska tacka dem för att de kommer in i vår butik. Vi ska tacka dem för att de handlar våra varor. Vi ska tacka för att kunden lämnar sina pengar till just oss, vi kan överleva. Och så tackar vi liksom när de går ut också. Det här är jätteviktigt för oss. När vi då pratar med de här tillsynsmännen, nu drar jag kanske alla över en kam, vi har väl hittat någon som är trevlig. Men det man råkar ut för här, det är ju alltså, ibland brukar vi säga, har de bråkat vid frukostbordet när de går till jobbet? Och så måste de ta ut det på oss företagare. För vi är väldigt mycket i händerna, det finns alltså inte någon, alltså de har enväldiga härskare, de kan bestämma vad de vill. Jag ska kunna prata om det hela natten, men jag har 6 minuter på mig, så jag ska bara ta några exempel. Jag hade en oanmäld inspektion i en av mina butiker. Och de välkomnar vi, för det är ju jättebra att veta så att vi sköter oss. Och personen kom in, tittade på allting då, gick igenom allting. Klagade lite på att vi hade lite för mycket knivar. Ja, fast vi måste ju ha olika knivar till olika ostar. Vi kan ju inte skära vitmögelosten med blåmögelostkniven. Ni kan ju tänka er ostarna skulle se ut efteråt om vi börjar skära olika kategorier av ost med olika knivar. Så. För jag tror att ni som kund inte vill komma hem och finna blåmögel sen på en vitmögelost. Det är inte vad man förväntar sig. Jaha, så. Ja, det hade hon inte förväntat sig. Nej, men det ska vi ju tänka på. Hade hon inte en aning om.
att det skulle vara så. Sen satt oss vid köksbordet. Kan vi sätta oss här, sa hon. Ja, så vi satt oss vid köksbordet. Så tittade hon framför sig. Liksom, pappret var fortfarande kritvitt. Hon hade ju inte hittat någonting att anmärka på. Då ser man hon sitter i kafferummet. Det här lilla kafferummet som vi har. Och tittar sig runt omkring verkligen så här nitiskt. Hopp, säger hon. Hmm. Och sen ser jag att hon stannar blicken på dörrkarmen. Där personalen går in. Den målade dörrkarmen. Det var lite avflagnad färg där. Det där såg inget roligt ut, sa hon. Nej, men det är ju inget hälsofarligt. För det är ju där personalen. Ja, men det ser inget roligt ut. Det där ska vi göra en anmärkning på. Sen fick jag alltså en anmärkning på att färgen var avflagnad på dörrkarmen. Och det innebar ju att när hon gick därifrån så fick jag sätta mig och skriva en åtgärdsrapport på det här. Och ni som håller på med livsmedel vet ju att en åtgärdsrapport innebär ju att jag måste sätta ett slutdatum på det här också. Och det spelar ingen roll om jag sätter 2020-12-31. Bara jag har ett slutdatum på det här. Alltså ingen rim och reson. Istället det jag hade önskat i det här fallet, det var ju att man har klappat mig på axeln och sagt, eller till min personal också, vad duktiga ni är. Helt svårt. Så här skulle alla sköta sin butik. Tack för idag. Vi syns om ett år igen. Alltså vilket uppmuntrande det skulle ha varit för oss. Istället för att verkligen sitta nitiskt och leta efter ett fel. Som inte har någonting att göra med hur vi behandlar våra varor. Hur vi, för att vi vill ju som sagt inte att man ska bli sjuk av varorna. Så det är självklart vill vi ha hjälp. Det jag efterlyser i det här fallet. Det är ju, jag brukar ta upp det om och om igen. Kan Skatteverket ändra sin attityd, då kan alla det. Jag vet inte om ni har tänkt på det, men jag är ju så fascinerad av Skatteverket idag. Visst, det finns ju kanske inte alla, men de som jag har kommit i kontakt med de här åren. Det är ju att bara för några år sedan så var man rädd för att ringa Skatteverket. När de ringde så blev statsman och skakade, för de ansåg alltid att vi var bovar, vi företagare. Vi gömde väl alltid pengar någonstans. Om det inte var i madrassen så hade vi väl någon annanstans då, som skulle leta reda på. Idag är en helt annan attityd. När man ringer till dem så självklart vill de hjälpa. Jag hade ett sånt samtal förra veckan. Jag startade ett nytt bolag. Och sen så hade jag skickat in att jag behövde momsregistrera och sådana saker. Jag visste inte riktigt omsättningen. Jag satte 1000 kronor. Ni vet, man vet inte riktigt så här. Och så ringer de. Men är så trevliga. Och hur har du tänkt det här? Och hur ska vi göra det här? Och när ska vi starta med det här? Och jag sa, vi ska styrelsemöte på fredag. Så kan vi ta... Jag tar upp det på styrelsemötet då. Jättebra. Jag ringer dig på måndag, sa han. Och han ringde mig igår. Och vi hade ett jättebra samtal. Och så säger han, tack så jättemycket för hjälpen, säger han. Nu fixar jag det här. Tänk om alla kunde vara så tillmötesgående, hjälpsamma. För jag vill alltså ha då en tillsynsmyndighet som gör att jag kan ringa till dem. Och fråga, hur gör jag i det här fallet? Tack. Vi ska alltid sluta med något som är positivt. Och jag förstår att du kan fortsätta. Ja. Har vi någon fråga om ostdörrkarmar eller något annat till Lena? Då föreslår jag att vi går från livsmedel till lite mer produktrelaterad verksamhet. Och då vill jag hälsa fram, välkomna fram Elinor Wikström och Claes Olsson. Som är kemikaliespecialist. Står i mina papper. Och jag tror att Elinor kommer nog att prata lite grann om samordning och kanske var tillsynen ska ske eller hur och av vem. Varsågod. Så, hörs bra. Klämde lite på kinden. Så, ja, Elinor Wikström heter jag. Jobbar på Claes Olssons inköpsavdelning, främst med kemikalier i varor men också med andra produktsäkerhetsfrågor. Vi har idag 78 butiker i Sverige. Och också i Norge, Finland, England och Dubai numera. Och det är väl inte en butik per kommun, men det innebär att vi har ju kontakt med i alla fall kanske 50-60 kommuner åtminstone i de här tillsynsfrågorna. Våra inköp gör så här att vi på inköpsavdelningen ställer krav på produkterna. Vi handlar och kör allt det till Insjön där vi har vårt lager. Alla produkter är producerade i samma produktionsbatch, landar på lagret och skeppas sen ut i butikerna. Så allt i alla butiker är kontrollerat på samma sätt. Så som reglerna är uppbyggda idag så varje kommun gör ju tillsyn i den butik som är i deras kommun. Det innebär att samma vara kan bli kontrollerad i flera kommuner. Och här ser ju vi effektiviseringsmöjligheter både för oss själva och för kommunerna. Om man i Linköpings kommun har kontrollerat docka A hos Claes Olsson,
då behöver man kanske inte kolla den också i Malmö kommun. För det är samma produkt som vi har ställt samma krav på och gjort samma tester på. Så här ser vi möjligheter till förenkling som jag tror både företag och kommuner hade haft nytta av. En annan sak med det här är att vi får ju också betala då för varje sån tillsynsbesök, vilket gör att vi betalar en avgift för tillsyn på samma vara flera gånger i princip. Sen en annan punkt som jag har i det här också är den liksom vilken kompetens man kan förvänta sig att en butikschef i en större kedja har. Många gånger så får ju de butikscheferna i butikerna väldigt detaljerade produktsäkerhetsfrågor som de inte har någon koll på faktiskt, för att det är inte deras jobb att ha koll på det. Det är vårt jobb att ha koll på det som jobbar på huvudkontoret. Och där kan man ju också fundera, tycker jag, är det så att man för större butikskedjor ska lyfta produktsäkerhetstillsynen en nivå högre för att minska tiden som går åt i butik och för kommunala tillsynsmännen också. Och också se över relevansen i de frågor som man ställer till en butikschef. Är det relevant att en butikschef har en kontaktperson på ECHA, den europeiska kemikaliemyndigheten till exempel? Vi har svårt att se den relevansen hos oss. Så vi har absolut ingenting emot tillsyn. Vi tycker det är jättebra, för vi är stolta över det vi gör. Vi tycker att vi ställer relevanta krav och vi vill också att alla ska kontrollera så att det blir riktigt i butiken. Men lite effektivisering och lite kunskapsutbyte tror vi hade varit till nytta i detta. Klart slut. Det var effektivt. Ja, jag ställer en fråga. Det finns en chans. Vi har kommit fram till att vi kommer att plocka upp de här en minut på slutet så de ska få ge er ett medskick. Men nu vill jag fråga, är det någon som har någon fråga eller kanske väldigt kort kommentar till Claes Olsson som inte rör att ni har köpt någon produkt som ni reklamerar utan med det hon talar. Så känn er fria. En fråga. Varsågod, säg gärna ditt namn också. Du kommer få mikrofonen alldeles strax. Karin Brunell, Svensk Dagligvaruhandel. Är hela året ett sortiment centralt? Ja. Så det är ingenting köps in lokalt? Nej. En kort fråga från Näringsdepartementet också. Ja, jätteintressant förslag. Har det förts fram till på kommunal? Nej. Ja, varsågod. Vi tar en fråga här till. Nej, kanske inte fråga, men jag kan hålla med om det här att det vore lämpligt ibland att man hade tillsynen på rätt ställe. Istället för att man springer runt och gör samma tillsyn som vi har här, gör man precis samma sak för livsmedelstillsynen. Istället för att man kontaktar då kanske den kommun där fabriken ligger som gör livsmedlet, om det är en sån typ produkt som vi pratar om, eller oss på ICA om det är en ICA-produkt. För då får man liksom stopp på felaktigheten i grunden istället för att man gör det passande. Ofta samarbetar ju kommunerna i tillsynsprojekt på olika varor. Nu har det varit leksaker ett tag till exempel. Så då använder de sig av samma frågeformulär också när de går ut till butikerna. Som kommer till mig så fyller jag i samma formulär till flera olika butiker. Tack för det. Vi får nog anledning att återkomma till detta senare. Då ska vi byta fokus igen. Nu kommer det bli lite mer säkerhet. Och då är det Robert Granat som jag vill hälsa välkommen hit från Warner Retail. Och ja, jag tror att det handlar om lite olika krav delvis som man ställer på samma butiker eller vill säga butiker som har samma typ av verksamhet. Varsågod. Tack. Jag har ingen frisyr att förstöra så att, ja, tack. Hej, Warner Retail eller Warnergruppen är lite kort bara. Jag jobbar som koncernsäkerhetschef och vi har ungefär 1400 butiker och de flesta ligger i Norge och Sverige. Och för er som inte vet vad Warnergruppen är så är det, om jag säger Dressmann så vet de flesta vad det är. Och sen så har vi Cubus och så har vi BikBok och så har vi lite Carlings och lite Solo och lite Levi's. Så vi har en kedja som heter Volt och så vidare. Så att vi har ganska många butiker. Generellt, däremot så har vi en gemensam säkerhetspolicy för alla. Och det jag ska berätta lite kort om det är ett färskt ärende då där man då räddningstjänsten gör en tillsyn i en av våra butiker i Landskrona vill jag minnas och då är det Cubus som man besöker och då får vi som krav ifrån räddningstjänsten att all personal i den här butiken ska ut och lära sig att använda en brandsläckare.
och då att lära sig att släcka en skarp brand. Och här tyckte vi att vi jobbar med systematiskt brandskyddsarbete. Vi har interaktiva utbildningar. Det är väldigt många anställda. Det finns en personalomsättning som ni vet i den här branschen, vilket gör att ska man få någon effekt i det här, ja, som vi kunde tyda det här förslaget, så ska då alla i butiken göra det här. Även då extra personal och så vidare. Och jag fann det lite märkligt att vår Dressmann-butik då i Landskrona hade inte fått det här kravet. Och Kubus har ju inte haft någon incident så länge de har funnits i Sverige då med något brandtillbud eller liknande. Så att då valde vi att överklaga det här beslutet. Och fick faktiskt rätt. Det orättvisan i det här, det är att varför ska Kubus göra det och inte Dressmann? Skulle H&M göra det? Skulle Kappahl göra det? Ja, vad är nästa bransch då som ska tvingas att skicka folk på utbildning? Och jag gjorde bara en liten snabb uträkning på vad det här skulle kunna kosta oss. Och nu har inte jag räknat vad det skulle kunna kosta oss i tid, men någonstans om vi har 4000 anställda så räknar vi på mellan 10 och 14 miljoner kronor i utbildningskostnader år ett. Ja. Så det var mitt lilla inslag om regelkrångel. Tack så länge. Du kommer snart att komma upp igen. Och sist men absolut inte minst, ICA, Mats Ovegård, som också har erfarenhet av det här med tillämpning och olika tillämpning och kontroll och extra krav. Och jag tror att du har en presentation också, eller några bilder som du vill. Ja, några bilder, ja, precis. Så varsågod, scenen är din. Tack för det. Okej, en liten bakgrund tänkte jag dra för att beskriva just det här. Vad regelhanteringen kan kosta oss och vad det kan innebära för tokerier. Vi insåg att det här med regler är väldigt komplicerat. Så vi startade ett matkvalitetsprojekt där vi intervjuade en väldigt stor del av de som är inblandade i hela. Nu kan man inte intervjua 1300 ICA-handlare, men vi tog i alla fall intervjuade 54 stycken. Fick in en himla massa tips hur det här kan bli bättre. Sen gjorde vi en rangordning av det där, vad som är krångligast. Och högst upp kommer då liksom det här med kommunala olikheter och tolkningar av lagen. Alltså det är ju många av våra handlare under sin karriär, de bedriver verksamhet i olika typer av kommuner. Eller olika kommuner. Otydliga krav, vad som är rätt och fel, så är det ju faktiskt. Sen är, om vi går till oss själva, det fanns ju, man får vara lite självkritisk också. Man tyckte att våra branschriktlinjer var lite otillgängliga. Och det här med kvalitetsarbete var faktiskt lite svårt och tråkigt. Vi gjorde en massa åtgärder för att få ordning på det här. Och bland annat så istället för då den här tjocka feta lagboken vi har i Sverige som innehåller väldigt mycket om livsmedelshantering, så har vi inom branschen nu skrivit en standard som är på 12 sidor ungefär som beskriver vad man behöver göra. Så på 12 sidor har vi beskrivit istället vad man behöver göra istället för ett himla massa olika dokument. Så det går faktiskt att förenkla. Och den här är nu officiellt accepterad så den kan man hantera i hela branschen. Så inte bara vi som är medlemmar i Svensk Dagligvaruhandel. Så det här med olikheter i tolkningen av lagen, det kan man beskriva då på lite olika sätt. Jag tänkte ta lite färska exempel eftersom vi var ute i media här för några veckor sedan om att vi hade otydlig köttfärshantering i några butiker. Då var det så att i Örnsköldsvik, det ledde till åtal. I Värmland, där ledde det inte till åtal. Man gjorde precis samma sak. Det är lite märkligt. Det är ju faktiskt svensk lag vi hanterar. Några kommuner säger man att det är inte okej att sälja baguette och lösvikt och några säger man att det är okej. Alltså det är ju helt galet. Alltså, tänk att komma till en fransman och säga att man inte får köpa en baguette i sin korg. Vad skulle de säga? Det är ju samma livsmedel. Andra tokerier. Det här är en bildserie. Det är alltså så att det var en kommunal inspektör som fick för sig att det måste finnas ett förrum utanför toaletten på lagret för personalen. Det här förrummet är alltså, består nu av en list som är 95 mm tjock. Det sitter en dörr på utsidan och det sitter en dörr till toaletten. Då har vi ett förrum till toaletten. Och hör och häpna så har ju då alltså, kommunen har ju varit inblandad när man byggde den här butiken. Det är en ganska nybyggd butik. Den är bara ett par år gammal. De har tittat på ritningarna. De har sett att allting är okej. Butiken öppnar. Efter en tid kommer man ner och tittar butiken och gör liksom en inspektion. Nej, men det här kan vi inte ha. Här är vi inget förrum till toaletten. Ja, men det är ju på lagret. Det spelar ingen roll. Det är ingen kund som ska gå ut in här. Måste vi ha. Vi sätter upp en regel. Kostnad 10 000 kronor för en dörr som ingen använder överhuvudtaget. Ja, men det är horribelt. Fullständigt horribelt.
Det frågar vi oss också. Jag vet inte. Så det här är ett ganska slå. Bild säger ju ofta mer än 1000 ord. Och jag tänkte jag ta med mig den här bilden. För den är så fullständigt vansinnig. Fullständigt. Som sagt, det här leder ju faktiskt till många konstiga saker. Och det blir ju en icke-konkurrensneutral hantering vi får i Sverige. Vi konkurrerar inte på lika villkor. Och det här är inte bara mellan kommuner. Det här är faktiskt mellan olika livsmedelshanteringar också. Som är olika. Man vet inte och kan inte förutse hur man ska bygga upp sin verksamhet för att den ska bli korrekt. Man får olika kostnader för att driva handel. Alltså som sagt, den här handlaren då som är den här med dörrarna här nu. Han fick ju en kostnad på 10 000 kronor extra mot någon annan som inte behövde bygga sin dörr. Och så vidare. Och det här gör ju då att man inte kan hantera olika livsmedel på samma sätt i olika typer av kommuner. Alltså det, jag skulle kunna dra hur många exempel som helst. Vi finns i alla Sveriges kommuner utom en. Och alla kommunala människor har olika tolkning. Och det är inte bara i olika kommuner. Stora kommuner, där är det ju också så att den enskilda medarbetaren har en syn och en annan har en annan syn. Vi brukade säga här i Stockholm tidigare att det var skillnad på norr eller söder om Sveavägen. Så det är lite jobbigt. Det var lite bild från ICAs livsmedelsvärld. Tack ska ni ha. Tack. Nu har jag ju en fråga direkt. Vilken kommun är det som inte har en ICA-butik? Så alla utom en. Det måste vi få reda på. Nej, jag kommer faktiskt inte ihåg det nu. Jag skulle jag veta det förstås. Jag vet att det är så, men jag kommer faktiskt inte ihåg vilken det. Men jag kan ta reda på det. Ja, absolut. Mm. Nej, tack så hemskt mycket för det. Har vi några frågor? Någon som vill... Fick ni kanske en lösning ifall om barnen vill ha ett eget rum? Slappar upp en list bara. Sen har du ett rum. Frågor då, för jag vill stå kvar. Så vill jag ta fram er andra som har varit uppe. Det är så att vi innan så att säga, ni lämnar oss rent bokstavligen men inte bildligen eller hur man ser det, så skulle jag vilja ställa en fråga till er. Och det är lite grann, om ni får säga en sak som ni vill ha, som ni ska bli bättre eller ändring på väldigt konkret till oss, ni de som sitter där, vad skulle det vara? Då börjar vi med Ica då och Mats. Jag föreslår att från kommunernas sida skulle vara skyldig att registrera alla sina protokoll på en gemensam databas så att man skulle kunna jämföra med vad som har, hur man har gjort kontrollen. Och faktiskt det andra det är också då att man faktiskt har genomfört kontrollen. För livsmedelsföretagarna lägger ju ner massor med pengar i avgifter som de sedan inte får utfört något jobb för. Klart, tack. Klockrent, solklart, tror alla förstod. Varsågod. Jag skulle vilja vända på det då, att istället kanske för att kräva att vi ska gå utbildningar, att man själva går utbildningar så att man får en likriktad samsyn på såna här viktiga frågor. För man kan inte, det kan inte vara skillnad på en Dressmann-butik och en Kubus-butik i samma stad. Man kan inte ställa olika krav eftersom om det inte är så att det påvisat att finns en allvarlig brist där, vilket man inte kunde göra. Tackar. Ja, det här är ju precis som samma regler över varje kommun. Och det här var ett jättebra förslag då, från ICA med att man har en samlad vad ska man säga, databas för det här. Jag skulle också vilja, som jag har pratat om i många år, förr fanns det en oberoende nämnd. Och alltså alla såna här konstiga saker som händer när man märker då att det är olika regler i olika städer eller samma stad eller olika kommuner, så skulle jag vilja att det finns en oberoende nämnd där man kan anmäla sånt här till så att även inspektörerna kan bli alltså ifrågasatta varför de har gjort si eller så att de också får lite press på sig att de ska verkligen göra rätt. Tack för det. Och en norm. Som jag sa, så är det här med att dela tillsynsresultat mellan kommuner om man har varit på ett större företag. Vad hittade vi? Vad var bra? Vad var dåligt? Så kan de i så fall, om de vill titta igen, följa upp det som var dåligt. Sen så skulle jag också vilja att om man, när man tar produktprover och skickar iväg för liksom riktig testning, då vill inte jag betala om det visar sig att min vara är rätt. Det tycker jag att någon annan får göra. Ja, tack för det. Ja, tack för det. Stort tack hörni, då är ni välkomna. Nu ska vi se här, det är passar här. Så att en av vinnerna för dagen vill tacka er. Och jag hoppas att ni alla sitter kvar. En liten sån för chokladfabrika. Och kan fortsätta och vittna och prata och diskutera under dagen. Stort tack så länge.